Hej, svenska klassen, Håkan från Helsingborg här. Vi har precis kollat på The Ark och ni måste ringa och rösta på The Ark så att vi hamnar i Stockholm nästa år 2008. Tack. Okay. Hej till alla er som pluggar svenska. Ni måste se till att Sverige vinner så ni får åka på resa till Stockholm nästa år. Så rösta, rösta, rösta. Låt nummer 10, The Ark, The Worrying Kind. Okej, tack. Vi ses sen. Thank you.